allsvenskans hetaste anfallsduo har gjort det igen. Mohamed och Tete Bangura stod för nya mål när AIK tog säsongens andra borta seger. Dryga halvtimmen spelad när bollen går från Tete till Mohamed. Målet betyder 1-1 i matchen. Börjar någon andra halvlek här. Mohamed når Martin Mutumba som hittar Tete Bangura. Och som om inte det vore nog kom även 3-1 precis före slutet. Tete igen, hans 10:e mål för säsongen.